TV4s meteorolog Linda Eriksson som nu är med i studion också. Ja, det är massor med snö. Friska till hårda ostliga vinden som för in snöbyar från Östersjön och in över de östra delarna av Götaland och Svealand. Och vi har en aktuell radarbild som visar vart vi har de kraftigaste snöbyarna just nu. Och på den här radarbilden så kan man också se att det verkligen är stråk med snöbyar. Så att det är ju inte hela vägen överallt från Stockholmsområdet och vidare söderut, utan det är de här kraftiga stråken där det lokalt då kommer stora snömängder. Och blåsten gör ju att snön driver, det blir dålig sikt och så är det ju mycket halt ute på vägarna. Ja, här ser vi verkligen hur det ser ut. Det är de här snökanonerna och de här verkligen drev snön då från Östersjön. Mm. Och så är det gluggar här där det inte är något alls. Och så är det gluggar. Så bara en liten bit ifrån där de här stora snömängderna kan komma. På en del håll skiner ju solen. Så att det är stora lokala variationer. Men där de här snöbyarna drar in, där blir det riktigt, riktigt besvärligt. Men man får väl säga då, även om det är gluggvis fint, man får nog varna egentligen från Stockholmsområdet och ända ner, ja det är väl Malmö. Och det är ju precis det man gör också. En liten vindändring gör ju att de här snöbyarna ändrar riktning vart de drar in någonstans över landet. Så att allting beror ju på hur vinden ligger på höjd. Så att de här snöbyarna kanske inte alls ligger placerade så här om en liten stund utan har ändrat färdriktning då. På vilken väg de drar in. Så att absolut, man varnar hela vägen från Stockholmsområdet och vidare söderut ner över Skåne idag. Är det hela dagen eller ser vi någon slut på detta? Det kommer snöa hela dagen, men det ser också ut som att snöbyarna kommer avta i intensitet något under dagen. Men räkna ändå med fortsatt besvär på vägarna runt om. Och som sagt, då ska, om man inte absolut måste ut, stanna inne. Ja, i det här läget faktiskt. Behöver man inte ut så stanna hemma.